Så här kan hon ha sett ut, vikingakvinnan Kata. Hon är den återskapade versionen av Sveriges äldsta namngivna skelett. Vikingakvinnan levde i Västergötland i början av 1000-talet och hittades vid utgrävningarna i Värnhem 2006 och har kunnat namnges tack vare en runsten som fanns vid hennes grav. Hon har ett skelett som är helt utan förslitningsskador, så vi kan se både på hennes fina tänder och hennes skelett att hon tillhörde samhällets toppskikt. Vi vet att hon var hade ljusbrunt hår, blågrå ögon. Hur speciellt är det att ni vet så mycket om henne? Ja, det är ju helt unikt. Nu finns Kata att beskåda på sin gård i Värnhem, där utgrävningsplatsen i helgen öppnas för allmänheten. Alltså det känns ju fantastiskt. Vi påbörjade det här utgrävningsprojektet i september 2005. Det är alltså 12 år sedan. Och så har vi hållit på här och grävt och forskat och fått fram en massa ny spännande kunskap. Och nu så står vi här då och ska inviga det här.